Hej allesammans och välkomna till en ny video idag. Och idag är jag så taggad, för en av de absolut mest efterfrågade kalendrarna är här. Det här är nämligen Lykos egna kalender, och det här är inget mindre än Miforian, tror jag att man säger. Och det här är alltså Lykos blandkalender med alla deras olika märken, som kostar billigare än 24k. Det är alltså deras billigare variant. Den kostar cirka 1400 spänn. Alla detaljer på typ värdet och priset och så står nere i min beskrivning. Och jag kan också säga att jag har fått den här från Lyko, och jag har också verkligen, jag är så glad, fått en som ni ska få vinna. Och det här är alltså en wow, alltså utan att veta innehållet så vet jag att den här kommer vara bra. Hur bra, det ska vi ta liksom reda på tillsammans. Men de här har varit bra i så många år, och Lyko sätter verkligen ribban. I år kommer då Miforian och även 24K som finns på kanalen i de här helt sjukt stora och väldigt, väldigt fina necessärerna. Och jag är verkligen så jäkla taggad. Den här är så jävla tung, men jag är taggad på att öppna den här tillsammans med er idag. Och oavsett i alla fall vad innehållet är, så har jag ju då en till er. Så glöm inte bort att tävla. Alla reglerna för hur man kan vinna den här står nere i min beskrivning, och ni tävlar väldigt enkelt i mitt kommentarsfält. Samma regler på alla kalendervideor. Så har ni tävlat på en, så är det väldigt lätt att tävla på nästa. Nu hör ni, sluta tjata Margareta, vi vill veta vad som är i den här, och det ska vi göra ihop idag. Det här är alltså en jättestor och fin liten stor och fin och liten necessär. Den är enorm alltså. Den här kommer vara perfekt när man ska resa lite längre och ha typ så här hårborsta, shampoo, balsam, värmeverktyg. Det är en liten sån här pouch här uppe som jag tycker är en riktigt fin touch, och jag älskar färgen. Den här är ju ljuslila, och 24K som jag i inspelande stund inte öppnat, men kommer göra sekunden när jag är färdig med den här videon, är ljusgrön. Och ni vet ju, vad är mina två favoritfärger? Grön och ljuslila. Eller den här pastelllila liksom. Och jag är så taggad. Som vanligt då så får vi de här små pungarna från Lyko, och det här är lucka nummer 1 som vi ska öppna tillsammans. Och snälla kalenderguden i himlen, låt Lyko vara lika bra som den alltid är. Alltså jag är så jäkla taggad. För övrigt så vill jag bara säga att de här säljer slut på 1,1 sekund. Jag har fått den här innan ifrån Lyko, och det gör mig så glad, så att jag slipper hetsbeställa på dagen. Och när de här väl släpps, så kommer de här att släppas på morgonen och sälja slut vilken sekund som helst efter att de släpps. Så vill jag ha en sån här, då klickar ni snabbt in på min reklamlänk dagen det släpps och beställer er egen kalender. Men nu, zip, jag ska inte hålla tyst, men jag ska hålla tyst om det. För nu kör vi. Lucka nummer 1 i Lykos billigare kalender, som inte är billig men definitivt prisvärd, Miforia, lucka nummer 1. Oh, vi börjar strong. Vi börjar strong på Living Proofs Triple Bond Complex. För er som inte vet, så är det här en sån här bondingprodukt som så många av oss vill ha för ett fräscht och, vad heter det, helt hår. Det här är alltså en produkt som du efter duschen applicerar i ansiktet. Oj, det var min lilla vovve som lät. Han tycker inte om när jag filmar på kvällarna, kan jag säga. Det här är alltså en produkt som lagar bonden i håret, det som är sönder när man får kluvna toppar och så. Jag har testat den här, jag tycker väldigt mycket om den. Ni vet att jag är en K18 girly, men jag har använt den här ganska mycket, och jag tycker att det är en skitbra produkt. Så har ni slitet hår och vill reparera det, kika in Living Proofs Triple Bond Complex och testa den nu när du har den fått den i din lilla kalender. Full storlek. Vi börjar starkt. Det enda som är jobbigt med pungarna, hörni, det här pratar vi om varje år, det är ju att man då ska hitta de små pungarna. Här är trean. Är det så enkelt att tvåan ligger under? Nej, femman. Oh, här är tvåan. Han låg på lite, åh, det här vet jag vad det är. Jag känner igen förpackningen genom pungen, så att säga. Och det här är Tämja ifrån Björk. Det här är också en sån här kultprodukt, även den här fullstorlek, som typ alla älskar. Jag har aldrig liksom hört någon som bara, åh, jag har testat Tämja och tycker inte om den. Det är en flyaway produkt, alltså det ser ut som en liten mascara med typ lite hårgelé på, och det håller ner alla, ni vet, såna här små flyaway som är. Och den är otrolig, lämnar inte håret flötigt eller texturerat. Det bara håller ner alla små bebishår eller sån här flyaway, som sagt.
med en järnhand. Okej, okay, very exciting. Lucka nummer 3 har vi hittat, 4:an är här, 5:an är där. Det börjar så stabilt. Alltså de här lila är så himla fina. Jag kommer använda de här necessärerna till döds. Åh gud, jag ser vad det är i en av luckorna framöver. För pungarna är liksom lite genomskinliga. Ooh, vi har fått den utav Buxoms produkter och även det här är en fullstorlek. Det här är Plump Shot Collagen Infused. Det här är inte en fullstorlek fast jag ljuger så det, du vet, jag ljuger så att jag inte ens själv tror på mig själv. Det här är en mini men det är en bra storlek. Det här är, jag trodde att det var deras läppbalsam variant av Plumper, men det är ju såklart en läppplumper, ett genomskinligt läppglans som plumpar läpparna. Och där har jag pratat om tidigare att jag tycker att det här är en av marknadens bästa renodlade plumpers. Om du vill att det ska sticka lite och läpparna ska uppleva större, då är den här otrolig på det. Kul med en så liksom 2 ml resesizen då. Där är liksom plenty of product för att du ska kunna avgöra om du tycker om den eller inte. Very good. Hår, smink är vi nu på. Lucka nummer 4. Min stackars hund kommer ni höra i den här stackars videon. Han gräver där borta i soffan som står bredvid mig här i källaren. Och är dödstrött. Han är sådär, men mamma snälla. Behöver vi öppna en till adventskalender idag? Och då vet ni ju vad mitt svar är. Jag behöver inte ens förtydliga det. Oj. Vi är mycket på hår här nu. Det är ingen chock och slyk. Och de har ju väldigt mycket hårmärken. Det här är från svensktillverkade Hjärtligt. Deras vårdande liv in. Jag har testat en del från Hjärtligt tidigare. Det här är ett ganska trevligt märke för de är så här svenskproducerade, ganska så här gröna och inte i form av greenwashing, utan de fokuserar väldigt mycket på att det ska vara salongsvård som fortfarande är bra för miljön, eller i alla fall mindre dåligt för miljön. Och den här livin, den har jag inte testat. Åh jäklar vad den luktar gott. Mm, den luktade jättegott. Undrar vad det är i den som luktar så himla gott. Det är nog någon av oljorna skulle jag gissa. Äppelfröolja och solrosolja. Men jag testar bland annat torrschampot och så. Som är knunish. Och nej, nu har jag slagit bort mig igen. 1, 2, 3, 4. 4 luckor, 3 hår. You have to like hår för att gilla den här kan jag säga. Lucka nummer 5. Jag vet redan att jag kommer älska den här. Och jag kan berätta för er att min manager Matilda är hos mig den här dagen som jag spelar in den här. Och jag kan säga att den här kommer hon sno sekunden jag har filmat klart. För att det finns ingen kvinna i hela min närhet som gillar handkräm lika mycket som henne. Och hon blänger på mig nu från soffan. Hon sitter där borta. Och det här är nämligen L'Occitane, deras dry hands hand cream. Och jag tror att vi alla är överens om att det här är en av marknadens bästa handkrämer. Och den är... den är verkligen så bra som alla säger att den är. Och jag absolut älskar den här. Det här är 20% shea butter, så det är den som är ganska, ganska fet. Det finns en ännu fetare, men den är mer som heter balm. Men den här är helt otrolig. Tror du att du kommer snurra den här, Matilda? 100%. Jag lägger den i en liten Matilda hög. Det unnar vi henne, hörni. Hon får bara höra mig glappa. Oj, oj, oj. Nu är den här med 6 och 9 år, hörni. Är det här en 6a? Är det 9a? Hur är de andra tryckta? Det här är nog 9a faktiskt. Vi gräver vidare. 16. Där är en till som ser ut som en 9a eller en 6a. Och herregud, de är tryckta åt samma håll, ser ni? Det är någon som har tryckt 2 9or. Eller 2 6or. Nej, jag tar väl den här över då. Det spelar väl ingen roll. Det var inte mitt fel, det är tryckfel. Det är omöjligt att se alltså. Nu ska vi se. I den här så har vi fått... åh! Den här kommer ni att gilla. Ifrån Rebecca Stella Beauty så har vi fått deras lip pout. Det här är deras läpppennor. Och jag hoppas, utan att ha tittat på den här nu, att det är Icy Rose. För det är en av de mest fantastiska läpppennorna på den jävla marknaden. Det är Icy Rose, yes! Alltså de här är så trevliga. Ni vet ju att jag är en trälip liner kind of girl. Men det finns ju så många såna här bra gel läpppennor och Rebecca Stella gör en helt otrolig variant. De har haft en annan typ av läpppenna tidigare och sen har de så här, jag vet inte om de har formulerat om dem så himla mycket för jag tycker de är relativt snarlika, men de har gjort om förpackningarna och brandingen och så, och Icy Rose är liksom bästsäljaren och jag är så glad att den här är med för det är så många som brukar ge mig komplimanger när jag har den på. Den är lite lik den typen av läpp jag har på mig nu, lite kallare. Otroligt, otroligt fin. Åh, ni kommer bli så glada av den. 2 smink, 1 hand, 3 hår. Vi börjar bra det här. Det är 2 saker här i. I lucka nummer 7 så har vi... oh my lord. Det här är världens lilla bebis.
Det här är Daily Milk Foliant ifrån Dermalogica och deras Stabilizing Repair Cream ifrån Dermalogica. Jag älskar Dermalogica, jag tycker att det är ett fantastiskt märke. Deras Daily Microfoliant känner säkert alla till, men det här är deras tillskott som de kanske släppte för, nu gissar jag, och jag killgissar med 2 år, så la de till den här då som heter Milk Foliant, som är en lite snällare havrebaserad exfoliering. Och det här är som ett pulver här i, och man häller i pulvret lite på i handen, tar lite vatten, löddrar upp, exfolierar huden. Otroligt nice. Stabilizing creamen är också riktigt trevlig. Vi brukar få bra mycket bebisprodukter från Dermalogica. Jag tycker att det är snålt varje år, för att jag tycker så mycket om Dermalogica. Jag hade gärna sett fullstorlekar, men det är i alla fall kul att vi får 2 stycken bebisar i samma. Just a baby. Här är ju 9:an sen då, så den ska vi ju snart ha. Men inte än, för 8:an är här. 8:an är här. Lumene. Lumene är ett finskt sminkmärke, vi har pratat om det väldigt mycket. En av deras mest populära produkter är deras Dewy Setting Spray. Och det är just vad vi har fått. En liten travel size på den här lilla busen. Och det är en setting spray som verkligen får sminket att hålla bättre, och man får en skön lyster. Inget galet, inget liksom crazy, inget, ja det är ju svenska och engelska då, jag behöver inte synonyma på det sättet. Men det är liksom ingenting galet, men den ger en fin lyster, en väldigt naturlig lyster, samtidigt som det sätter ner sminket väldigt mycket. So I really do like that. 9:an här har jag då flängt upp här på kanten. Jag tycker att det går according to plan det här. Vi får se hur fort det kaosar ur. Det här märket har jag sett men inte testat så himla mycket. Det här är L'Oréal Organic Beauty, deras Pure Organic Neroli Water. Balancing, calming, refreshing. Alltså balanserande, lugnande, återfukt. Nej, refreshing är ju... Vad fan är refreshing på svenska, men ni fattar. Fjong, ja du vet, ni förstår. Och det här ska alltså vara extracted in Morocco, bottled in Sweden. Och det är egentligen 100% neroli vatten. Och jag har ingen aning om, jävlens vad den var parfymerad. Neroli är ju väldigt, väldigt vanligt i parfym, så jag är inte nå chockerad över att den är doftar mycket. Men det är ju väldigt ofta som folk kan vara känsliga mot eteriska oljor. Det är faktiskt en av de vanligaste allergenerna, mycket mer vanligt än att man är känslig mot syntetisk parfym. Och det betyder inte att det på något sätt är dåligt. Det är bara om du har en väldigt känslig hy, eller liksom brukar, din hud brukar balla ur av mycket eteriska oljor, så hade jag kanske inte sprayat den här över ansiktet. Men det står att det är både face och body, så I will have to check it out. Jättekul med svenska organiska märken som görs, hittar liksom in i kalendrarna tycker jag. Åh herregud, vad var du då? 9, 10 ligger ju här. Behöver inte vara förvirrad alls. Lyko har ju liksom lagt dem här i ordning för mig och bara, i år ska Margareta inte snubbla på det. Jag kommer ändå snubbla på påsarna. It is what it is. Men jag ska försöka. Vad är det här då? Jag ska bara gissa innan. Sebastian? Nej. Davro. Det här kan jag heller aldrig uttala. Davro. Det här är deras Team Detangler. Leave-in conditioner detangling spray. Alltså jag älskar ju när, är det någonting som jag verkligen vill ha parfymer som jag vill ska lukta gott, så är det ju hårprodukter, speciellt stylingprodukter. Har luktat så gott och så fräscht. Davro är veganskt, vad ska man säga, här står det, vegan, cruelty free, 100% Australian made. Det är inga sulfater, det är inga parabener, det är ingen gluten. Jag vet inte vem som äter sina produkter, äter inte era produkter. Men alltså Davro är väldigt, väldigt populärt, och allt jag har testat ifrån märket, vilket inte är jättemånga, har jag gillat, så jag är ändå positiv. Det enda jag vill säga än så länge som klingar är liksom en liten varningsklocka i den här kalendern, är att det är väldigt mycket hårprodukter. Det är väldigt roliga hårvårdsprodukter eller så, men det är väldigt mycket hårprodukter. Här var en stor en, och det här är 11. Det här är Schwarzkopf, som man inte uttalar så, och ni mobbar mig varje gång. Åh nej. Lord have mercy, det är bäst för dem. Jag ska känna här nu, ja det är lugnt tror jag. Nej. Det kanske inte är lugnt, men det är bäst för dem att det finns ett balsam längre fram. För ni vet att det finns få saker som itchar min hjärna lika mycket som att få ett shampoo, men inget balsam. Det här är Bonacure från Schwarzkopf, och det är deras moisturizing shampoo. Väldigt, väldigt prisvärt tycker jag. Väldigt, väldigt trevligt. Jag gillar verkligen Schwarzkopf nya. I de här serierna så har de släppt typ skalpprodukter. De har jag testat desto mer och tycker om. Kul grej. Lord have mercy vad jag hoppas att det är ett balsam, för annars vet ni att det är ett automatiskt minus. För jag personligen, om det inte är typ så
ett specifikt typ så här pre-shampoo eller så, så testar jag aldrig ett shampoo om inte jag testar balsamet. Det kanske bara är jag, men jag har liksom svårt att se mig själv testa ett shampoo så sen inte ha matchande balsamet till liksom. Och det kanske säger mer om mig än om dig, men nu är det här min kanal och det är faktiskt jag som öppnar den. Så jag säger vad jag vill. Är vi på 12 nu? Det är vi. Då betyder det att vi, det här, med den här produkten så är vi halvvägs. Nu ska vi se. Tack snälla. Snälla Lyko, ni förstår mig. Vi har fått balsamet. Det här är Moisture Kick Conditioner. Alltså jättekul. Speciellt när det är fullstorlekar. Om de är i minisar så föredrar jag när shampoo och balsam är i samma lucka. De får vara i olika luckor när det är fullstorlekar. Det gör mig väldigt glad. Jättekul med dem faktiskt, måste jag säga. Oh, 14, 13, snälla, de ligger i ordning. Det har aldrig hänt innan. Jag blir så glad. Vad är det här då? Åh nej. Oh no. Det är i alla fall fotkrämen så att jag inte känner att jag vill roasta sönder. Alla vet väl vid det här laget att Maria Åkerberg är ju inte Maggisens favorit alltså. Och det har vi ju diskuterat i år efter år efter år. Och jag kommer säkert fortsätta köta om detta. Inte för att jag vill fortsätta roasta dem på dagligen. Jag är helt övertygad om att de vet vad jag tycker om dem. Men eftersom jag då säger ick på produkterna. Det är en fullstorlek och det är en fullstorlek fotkräm. Och jag skulle kunna, hade jag köpt den här kalendern så hade jag använt fotkrämen. Med det sagt så använder jag inte Maria Åkerberg kropps, eller vad heter det, ansiktsprodukter och så. Mest för att de har, jag vet inte, det är så mycket skit som kommer ur det där märkets mun. Alltså jag kommer aldrig släppa året, alltså det måste vara typ så 2019. När de skriver på sin Instagram typ så, SPF är bullshit, mer eller mindre. Kvota mig inte på det, så att säga, men alltså det, jag kan inte släppa det efter det. Ett företag som inte kan förstå vikten av SPF, då är jag bara så här, varför håller du på med hudvård? Jag kan inte tro på någonting du säger. Fotkräm, den ska dofta eukalyptus och pepparmint, vilket jag gillar, en fotkräm. Men det är Maria Nila, tänkte Maria Nila nu du. Det är Maria Åkerberg, så det får vara. Så kan ni ha era åsikter, så har jag mina. Vi fortsätter på lucka 14 och jag vill fortfarande säga det att vi är på väldigt, väldigt mycket hårvård. Jag hoppas ärligt talat inte att det kommer så mycket mer hårvård. Oh, det här var länge sedan vi började få i kalendrarna. Ett par år där så hade vi riktigt mycket Pixies Glow Tonic. Det här är typ också starten på syror bland influencers och konsumenter som konsumerar väldigt mycket sociala medier. Glow Tonic är en 5% glycolic acid, alltså AHA. Och jag har alltid tyckt om den här jättemycket. Jag använder den väldigt sällan numera för att jag tycker att det finns bättre. Men en gång i tiden så fanns det typ ingenting bättre. Den är ganska rivig, jag vet att alla inte alltid håller med mig om det. Men jag personligen tycker att den är väldigt rivig för att tryckas ner i konsumenters ansikte så mycket som den gör. Och man får det väldigt gärna, tycker jag, både på sociala medier och typ på hemsidor och sånt där man kan köpa den. Att det väldigt lätt blir typ så, du kan använda den här morgon och kväll, 7 dagar i veckan. Och man bara, gumman, om du gör det, då dör du. Nej, okej då, du dör inte, men din hudbarriär gör. Använd några gånger i veckan, it's plenty. Superfin lyster, använder du den rätt så är det en jättefin produkt. Men overdo it inte. Oj, vilken bra swinglish. 15. Det här är MAS, men jag vet inte vad från MAS. Väldigt mycket fullstorlekar har vi den här, vilket vi kanske ska förvänta oss av en 1400 kronors kalender. Oj, vi exfolierar på här. Kombinera kanske inte AHA och BHA varje dag direkt, då friterar ni också en hudbarriär. Men vi har fått en produkt som jag verkligen tycker om från MAS och det är deras 2%iga BHA toner. Även det här är en exfolierande produkt, 3 kvällar i veckan eller 3 tillfällen i veckan med lite jämna mellanrum räcker mer än tillräckligt för en beginner. Sen så måste man lära känna sin hud lite. Det här är en väldigt trevlig, parfymfri, snäll BHA som ändå är kraftfull. Väldigt trevlig produkt från MAS och jag gillar generellt MAS. De får alldeles för lite cred, ärligt talat. Och den här BHA-tonen är nice. Bara passa er med att inte överexfoliera, hörni. It's the downfall of your skin. 16, 1, 6, nej. Jo, vi är på 16. Nu tänkte jag att nu har jag hoppat. I 16 så har vi, ja! Åh gud vad roligt, By Lyko är ju Lykos egna märke. Och det här är Grip That Base Primer. Det här är
Ja, jag skulle vilja säga en av få produkter som jag tycker är genuint liknande resultat som Milk Makeup Hydra Grip. Alltså det är den är lite annorlunda i konsistens och den applicerar lite annorlunda, men förlängningen utav sminket och typ själva greppförmågan är otroligt lik Milk Makeups Hydra Grip. Milk Makeup kostar, jag vet inte, 500 spänn. Nej, någonstans mellan 300 och 500 spänn. Och Bylycon här kostar så 100 spänn. Eller strax där över. Och den här är så bra. Finns också en glow-variant. Den är också trevlig, men jag älskar originalet. Jag har använt dem jättemycket. Varje gång jag pratar om Bylycon och pratar jag alltid om den här. Och jag tycker om den här jättemycket. Senaste året har jag nästan använt den här. Eller jag har använt den här mer än vad jag har använt Milk's Hydra Grip. Och det säger en del med tanke på hur mycket jag älskar Milk Hydra Grip. So I love that for us. Very nice, om vi nu skulle ha någonting från Bylycon i kalendern så är jag mycket glad att det är den. 17, 17, vilket jag tycker det är bra att jag översätter alla viktiga saker som så galen och numren till engelska. Ja, men vi har fått en bebis, vi har fått en bebis. K-beauty-produkt, det här är från I'm From och det är deras superpopulära Rice Toner. Det här är en så trevlig produkt med som du klappar in i huden, det är en toner som både återfuktar och lugnar. Och den är jättefin. Älskar K-beauty, det är bra. Nu tar vi revanschen på lite lugn till huden när vi har exfolierat så förbannat. Vad fan var det gjorde? 17. Nu ska vi se. 22, 18. Det här är något stort, jag gillar det. That's what she said. Oh! Och de dundrar på med en av mina mest älskade produkter inom hudvårdsspektrat. Punkt. Den här luckan hade kunnat heta Maggisens lucka. Det här är nämligen Vanilla Co, deras Clean It Zero Cleansing Balm. Och har ni hängt hos mig oavsett vilken tid, jag ska bara ta den här lilla spatuluringen som jag har här. Oavsett vilken tid så vet ni att jag absolut älskar Vanilla Co's Cleansing Balm. Det är ett sorbetbalm. Med andra ord, det är inte ett sånt här överflötigt cleansing balm som lämnar en hinna, utan den beter sig lite som en sorbet-konsistens och sköljer av omedelbart med vatten. Absolut älskar. Alltså jag vet inte hur många såna här jag har gått igenom under hur många år. Pratar om det hela tiden. Helt fantastiskt. Det finns jättemånga bra cleansing balm på marknaden och jag älskar jättemånga, men Vanilla Co har varit min ultimata favorit i väldigt många år nu, så jag har svårt att se mig själv, du vet, så lämna den liksom favorit, vad ska man säga, stämpeln som Vanilla Co har. Åh, det är jobbigt att prata så här mycket, hörni. Och då tänker du, det gör du hela tiden. Ja, och dricka får man göra, hörni, annars så finns det ingen röst kvar. Lucka nummer 19. Ska vi se här, det börjar närma sig en botten. I lucka nummer 19 så har vi ytterligare en K-beauty mini. Vi har Rich Moist Soothing Cream ifrån Claire's. Och det här är, jag pallar inte upp den här. Det här är en riktigt populär, rikare kräm nu inför vintern. Jättetrevlig, den är inte överdunderfet, så även om du har oljig hud och så kommer den att funka bra. Men det är en rik kväll, så om du väljer olje så kan jag rekommendera att använda den kvällstid. För oss torrbollar kan du använda den morgon och kväll. Very nice, okej. Hudvården har tagit revansch. Nu skulle jag önska lite smink. Är vi överens? Jag kan förlåta att det är väldigt mycket hudvård om jag bara, för nu har vi fått väldigt mycket, eller jag kan förlåta att vi fick väldigt mycket hårvård, för nu har vi fått, vet, lite kropp, vi har fått ganska mycket hudvård, vi har fått lite smink, nu vill vi ha mer smink. Ah shit, nu tappade jag bort mig igen. 20 är vi på. Här är ju kitmaskar, det kan jag ju se. Snälla, bara två luckor till med smink blir jag glad. Oh, vi har fått Star Skin VIP, deras Diamond Mask. Tycker att de här är ganska bra, själva innehållet är bra, men, eller jag gillar dem, men de sitter inte så bra på mitt ansikte. Jag tror att jag har för stort ansikte, om jag ska vara helt ärlig. 21. Här har vi mer hårvård. Snälla, lite mer smink, Lyko. Det här är i alla fall Refs Shine Elixir. Den här har jag testat, den är väldigt trevlig. Det är som en väldigt, väldigt lätt olja nästan. Om du är, du vet, jämt när jag har lockat håret så lockar jag dem ganska hårt. Och sen vill jag göra, du vet, så här så att det blir bara mjuka vågor. Då vill jag alltid ha en olja eller någon leave-in-produkt, du vet, för att
slika till det, förstår ni vad jag menar? Eller du vet, när jag stramar upp mitt hår eller så. Och den här är jättetrevlig till det, för det är en väldigt, det är en väldigt mjuk, alltså det är ett shine elixir och inte en olja, men det är som en väldigt, väldigt mjuk olja som inte tynger ner mitt hår så himla mycket. Det gillar jag, det är trevligt. Men nu vill inte jag ha någon mer hårvård i de här tre sista. Tyvärr så tror jag garanterat att det finns det. 23 och 24 ligger kvar, då måste du vara 22. Oh, en K-beauty för, oj! Den här är jätteny tror jag. Det här är i alla fall, eller i alla fall ny för mig, jag kan ha fel. Men det här är Cosrx, ni vet märket som gör alla snilprodukter. Det här är deras peptid skin booster. Och det här är, de kallar det serum om inte jag missminner mig. Men det är mer av en essens för mig. Nu ska vi se, det ser ni ju också på storleken. Nu ska ni se här. Det är liksom en, ni ser ju att konsistensen är rätt rinnig. Men en, eller jag vet inte om ni ser, men den är rätt rinnig. Men den här ska då jämna ut hudtonen, återfukta, firm, alltså plumpa upp huden lite. Den ska också hjälpa till att balansera huden om man har stora porer, orenheter, oljig och så. Och ska också hjälpa till med skintextur. Och den här har fått jättefint resultat, eller jättefina recensioner, förlåt, på TikTok. Men jag kan inte ge någon dunder recension, men jag har hört bra saker. Så det är ändå kul att, jag tycker också att det är kul att den är med i kalender och inte typ snailprodukterna, för de känns det också som att vi har sett. Very nice med den fullstorlek. Vi fortsätter på 23an. Ja, det blir nog inget mer smink. Fuck. Oj! Från L'Aquila, Pernilla Wahlgrens egna märke, så har vi fått deras Pink Cloud Hydrating Jelly Cream. Jag har gjort flera videor på L'Aquila på min kanal, jag har testat deras hudvård ordentligt. Jag tycker om dem, jag tycker de är välgjorda, jag tycker de är välkomponerade. Fint gäng som jobbar bakom, jättefina produkter. Jag har inte testat den här Pink Cloud Hydrating Gel Cream, men kul med den fullstorlek. Ja, det måste jag verkligen säga. Man måste gilla hudvård och hårvård för den här kalendern. Vi ska se vad det här är sista, men det här är, tror inte jag, något smink. Åh nej! Okej, jag måste säga att det här känns lite gjort. Det här borde Lyko ta med sig i framme. Alltså om du har, ja, det här är Dr. Anker Stjärna. Det är ett norskt märke, om inte jag vill, det står Scandinavian Skincare, men jag är ganska säker på att det är norskt. Och det är en Anti-Age Night Cream Rich, och de här är så här lyxiga, väldigt effektfulla, väldigt fina. Och I do really like them, men de är, det är också lite så här. Jag vet inte, det här känns inte som ett märke som är supersexigt, förstår ni? Jag hade velat ha lite en sexigare produkt i slutet. För ni vet ju allihopa att när man öppnar lucka nummer 24 så vill man liksom ha det bästa av det bästa. Det här är prismässigt en otrolig kalender. Personligen lite besviken. Lykos kalender brukar vara helt sjukt bra, och den här är utan tvekan superfin. Vi har mycket fullstorlekar, vi har en varierad grej. Vi har en, alltså innehåll, vi har en variation som jag, inte bara att den är varierad, utan jag har en variation som jag gillar. Jag hade personligen tagit bort två typ så, eller en hårvård, en hudvård, eller två hårvård och lagt i smink. Men jag vill också säga att det finns jättemånga människor som inte vill ha smink i sin kalender. Så att du vet, det är ett litet ge och ta. Personligen tycker jag att den är jättebra och väldigt prisvärd om du gillar mycket av produkterna. Det är jättemycket fina produkter i, men jag hade önskat bara lite mer smink. Jag vet inte, det är bara någonting som kliade mig. Men en jävligt rolig kalender, och framförallt en jävligt fin kalender. De har gjort ett otroligt jobb med utseendet i år. So I do really like that. Lykos kalender kommer att sälja slut. Den gör alltid det på nolltid. Så glöm inte bort att köpa den på lanseringsdagen. Om jag inte missminner mig i huvudet nu, så är det den 25 september. Jag kommer lägga en länk här nedanför oavsett. Så om ni handlar den, så kan ni gå via min reklamlänk. Och då tjänar jag lite pengar varje gång du handlar via den. Och det betyder jättemycket för mig. Glöm för tusan inte bort att både tävla. Alla regler står nere i min beskrivning. Det är väldigt simpelt i kommentarsfältet. Och glöm inte bort att prenumerera. Du vill inte missa resten av adventskalendersäsongen. Och när som helst, som sagt, så börjar våra live. Där vi ska live ihop hela hösten, diskutera kalendrarna, vi ska öppna kalendrar, vi ska ha så himla trevligt. Så jag hoppas att ni är taggade på det, och tack så jättemycket för att ni tittade på dagens video. Så hörs vi igen snart. Hejdå!